Kära vänner. Som frilansjournalist har Kent Werne bland annat granskat och skrivit om privatiseringar, riskkapitalbolag, finansmarknaden, arbetsmarknaden och amerikansk politik. Men aldrig någonsin har han skrivit om hur allmänna betalningsmedel skapas och vilka konsekvenser det ovillkorligen för med sig för de detaljer han har skrivit om eller samhällsutvecklingen i stort. Det kanske inte är konspiratoriskt nog, helt enkelt. Ja, kära vänner, ni ser att det rullar dit som det lutar. Och vi skriver onsdagen den 9 juni 2021. Och den här veckan är inte exakt händelselös. Och nu är det dags för onsdagsmyset. Min sann, kära vänner, det är mycket som händer och... Det har väl gått rätt långt kan vi säga när Kent Werne fortsätter där vi tog upp förra veckan då, att, eller i måndags, att han måste in och försvara sig själv på sin, eller på min sida då på Facebook, och det är ju lite speciellt får man säga. Och redan där så, ja, var, verkar inte det lite dumt alltså? Verkar inte det vara liksom lite tokigt? Hur kan han vara så dum? Ja, hur kan det komma sig egentligen? Det får man nästan ställa sig frågan. Han säger så här: det är sannerligen fascinerande hur mycket energi ni lägger på att häckla mig. Tror ni verkligen att jag är en del av den konspiration ni föreställer? Är det bara en hang-up? Och allt det här för jag nämnt Carl Norberg i en föreläsning en gång. Fantastiskt! Och det blir en massa olika frågor och någon frågar så här: hej Kent Werne, jag undrar om du anser att den djupa staten finns, vad har den för syfte i så fall? Är den djupa staten globalt förankrad? Kan det finnas svenska storspelare i denna djupa stat, eller är det kanske allt bara en konspirationsteori? Ungefär som han skrev en bok som handlar om all möjlig evja som inte har med de här sakförhållandena att göra. Och... Kent svarar så här: den djupa staten finns alldeles säkert, eller rättare sagt djupa staterna om man avser världens underrättelsetjänster och säkerhetstjänster och i vissa fall militära. Att det skulle finnas någon global djupstat som styr över alla, det har jag inte sett några konkreta belägg för. Då ställer samma frågeställare då: men tror du kanske att enskilda företag kan påverka, kanske till och med styra den politiska processen i ett land? Självklart, svarar Kent Werne. Kan det påverka lobbyism och påtryckningar? Även mutor? Det finns ju flera exempel. Ja. Tack för svar, svarar då den artige frågeställaren. Då var vi hemma. Och då skickar Kent Werne ett frågetecken. Ja. Det ena eller det andra, det får en var bedöma. Och då är det någon vänlig då som skriver då att Kent Werne, han menar att du erkänner allt vi påvisar. Så svårt var det. Och jag vill gärna göra gällande, han säger ju att den här föreläsningen, den gick ju på tv liksom. Så det var väl kanske inte sådär jätteseriöst då. Och vi får väl hoppas att Kent... tar till sig lite av den här kritiken. Och som sagt, det är ju en märklig tillfällighet att han dyker upp så här just nu i samband med att även då den här Peter Kadhammar är i faggorna med samma ämne och samma tema då. Det är ju lite mycket kan man ju tycka. Och ja, vi kan ju konstatera att det är många saker som går parallellt. Och innan vi börjar med alla de här sakerna så ska vi tacka för ert benägna bistånd. Vi ska tacka för att ni följer kanalen. Tacka för att ni ber era vänner hänga på i det här. Att ni skänker gåvor på Swish och Patreon. Och att ni
fördjupa er på karlnorberg.se samt följer telegramtjänsten och naturligtvis slår ett slag för de här föreläsningarna som ligger i grunden, för nu börjar vi kunna se då hur det här kryper och kravlar sakta men säkert optiken dithän. Så ja, det blir vad det blir, och det kommer att bli exakt som vi har sagt att det skulle bli givetvis, eftersom ja, det är bara en grund i det här, det är inte flera. Sen må Kent Werne försöka hur mycket han vill och göra som han gör, men det bär inte riktigt trovärdighetens prägel, inte ens i sån utsträckning som att man faktiskt kan tro att det är på allvar. Så det känns som att det är väl stacklat, och ja, det måste väl finnas några sådana också antar jag, och han är nog en sån, ser ut som, och ja, jag vet inte vad som är bättre eller sämre. Förlåtelse ska ges till den som uppriktigt söker den. Kent, han är uppenbarligen stressad och rädd. Det är i alla fall säkert. Och vad han är rädd för, det må ju kanske en var kunna bedöma själv. Men någonting är i alla fall han är så rädd för, så han gör det han gör. Det är helt säkert. Så, och Donald Trump i farten naturligtvis. Han säger nu att Bitcoin ser ut som det vore det ett bedrägeri helt enkelt. Och den tävlar mot dollarn, och det tycker inte han om. Bitcoin är alltså skapad av underrättelsetjänsterna för länge sedan för att användas då som betalningsmedel i kriminella sammanhang till exempel. Och för de som trodde det där var någon anonymitetshistoria, så har de nog fått revidera den uppfattningen rätt så radikalt, vill jag påstå. Det är inte mycket att be för. Ja, det är många saker som händer naturligtvis, och det är mycket som verkar lite krångligt för många, men nu är det ju en gång så att vi måste liksom stå på mot mål i det här, och ja, de andra hamnar lite i bakvattnet, och att ni tror att jag svettas, då är det helt sant, och den tragiska verkligheten är att det går inte att ha någon luftkonditionering igång med mindre än att det låter som jag sitter på Nordpolen i snöstorm. Och ja, det är så helt enkelt. Det är jättetråkigt, helt värdelöst. Men nu är det varmt i alla fall och sommar, men det är ju ganska kort tid, så det får vi härda ut. Jaha, och i USA då så säger herr Blinken att ja, det här med att länder som härbärgerar då hackers då, de ska hållas ansvariga, och vi drar oss till minnes en liten skrift som kom i dagens ljus, eller ljuset av verkligheten då, i samband med att Edward Snowden gjorde sin lilla resa och från då NSA, eller på med NSAs bistånd, och ja, vad ska man säga, det är så här att betydande, medan Winterlight var en gemensam ansträngning mellan NSA, det svenska FRA och brittiska GCHQ, verkar hackning, angrepp på datorer och datanät ha initierats av svenskar. Ja, det är verkligen underligt alltså, naturligtvis. Ja, ja, långt en mindre uppmärksammat har dock därför också varit i vilken utsträckning USA själva samordnat med Sverige och andra allierade för att utveckla hacknings- och övervakningsverktyg som är långt mer avancerande än de e-postadresser och phishing-strategier som påstås användas i påstådda ryska hackerattacker. Det kan man ju säga passar ganska bra in i mönstret just idag faktiskt. Och det kommer naturligtvis helt tidsenligt i sekvenserna i förhållande till de omgivande perspektiven här. För det här ska bli en helhetsbild, en väv. Alltså, för allt handlar ju om optiken. Och det här känner ni ju till nu vid det här laget. Jaha. Och särskilt då har svenska FRA fått tillgång till NSAs mest kraftfulla analytiska verktyg, kallas X-Keyscore, som enligt NSA-dokument möjliggör hämtning från massövervakningsdata av nästan allt som en användare gör på internet. Och möjligen skulle man kunna tänka sig att det här har använts i de här brottsbekämpningshärvorna som just nu håller på att redas upp i en ganska stor omfattning, där märkligt nog Sverige tycks ha någon form av central roll i de här sammanhangen. Det kan ju vara värt att minnas alltså nu. Att det beror säkert på någonting. Det behöver inte vara helt oberoende av allting annat på hela jorden genom alla tider. Alltså någon kan känna någon annan. Någon kan ha haft ett enskilt nyttomaximeringssyfte till grund för sitt beteende och sina ageranden. Så, det kan vara så. Men ja, ungefär som Kent Werner då vill göra gällande att det faktiskt inte är så. Nej. De här
underrättelsetjänsterna startades av de gamla Ostindiska kompanierna, och det är reminiscenser därifrån kan man säga. Så de här företagsintressena, i den mån de finns kvar, har naturligtvis ett helt osannolikt stort inflytande över den verksamhet som de bedriver då. Det tror jag man ska försöka minnas lite grann. Och om någon försöker hitta en beskrivning av hur FRAs tjänstemän ser på NSAs tjänstemän, så ja, beskriver nog det ganska väl vem som egentligen gör vad i detta. Trots allt så är det ju så här att utan telekominfrastrukturen och kontroll över transmissionen och kablarna och de här grejerna då, främst transmissionen och kablarna i sig, inte särskilt allvarliga. Men ja, det är klart att det går att sätta avtappningar på kranarna också. Det gör man ju naturligtvis om man, i möjligaste mån då, för att slippa undan så mycket mickel med transmissionerna som man bara kan. Men det här har man så att säga, ja, förädlat i en konstform, och det är alldeles uppenbart, annars skulle inte Sverige finnas med i de här sammanhangen. Och det här är ju någonting som vi har tjatat om, jag vet inte hur länge, men ja, i över 10 år, minst 15 år när vi tar in då det här med Kryger och såna här grejer, och kontrollen över då Ericsson, som var en rätt så bra grej att ha när man skulle hålla på med den här typen av verksamhet. Så där. Och ja, det knyter ihop lite överallt. Och ja, vad ska vi säga? Internationell tillslag mot grov brottslighet, flera gripna i Sverige då naturligtvis. Det drar ihop sig på allvar naturligtvis. Och ja, vad ska man säga om han då? Damberg, han säger att så mycket kan jag säga att jag är otroligt stolt över att svensk polis är så aktiv i de här internationella samarbetena. För det ger verkligen effekt också i Sverige, säger Damberg. Ja, det kan man ju säga, men vad säger man, säga så här också, att vad Mikael Damberg säger bär inte helt och fullt trovärdighetens prägel, så kan vi säga. Han har en moralisk resning som är allt annat än beundransvärd. Det är inte så mycket att diskutera om den saken faktiskt. Och ja, det är aldrig egen nytta som gäller i de sammanhangen. Det är alltid bara allas nytta. Enligt läpparnas bekännelse i alla fall. Men i verkligheten så är det nog inte så många som riktigt tror på det här längre i den meningen. Jaha, och så kommer vi in då på det här med covidiotin och dess roll i de här sammanhangen. Och där kan man väl säga så här att det var en kinesisk vetenskapsman som då ansökt om patent då för covid-vaccin veckor före den här viruspandemin utbröt då. Då kan man väl säga så här, om det där är ett virus eller inte, och vi återkommer till det här några gånger till under det här klippet bara, men man kan säga så här att, och vi har ju sagt då liksom att den här virologiska aspekten, den är ju liksom, ja, den är ju vad den är, och den är ju inte, alltså diskutera den, det kommer varken leda hit eller dit i det här. Och dra en massa slutsatser utifrån att det här inte är ett virus, eller vad det är ett virus eller så här, det blir ju liksom helt konstigt. Och då måste man dessutom, ja, har man ingen koll på de omgivande perspektiven och deras sekvenser, ja då blir det ännu mer meningslöst att hålla på med det. Så därför har vi sagt som vi har gjort hela tiden i det här, och någonstans ska man väl säga så här att det här handlar ju om gain of functions då, alltså man ska utöka funktionen hos de här virusstammarna då. Och då gör man då så att man klipper i de här gensekvenserna, eller DNA-sekvenserna då, och då ja, stoppar man dit eller tar bort eller vad man nu gör då, sådär. Lappar ihop saker helt enkelt. Klipp och klistra kan vi kalla det för. Det är därför man uppfann den här gensaxen. Och som vi har sagt 10 miljoner gånger nu, alltså först är saker jättehemligt så man kan dra jättestor nytta av det. Sen efter ett tag så blir det något mindre hemligt, då blir det militärt hemligt då. Och sen efter det kan det bli allmänt då. Möjligen, och man kan väl säga så här att den här gensaxen är ju rätt gammal i alla fall, för Arne Ljungqvist, han oroade sig sedan 20 år för effekterna på, så att säga, dopingmarknaden eller så, i dopningssammanhang då. Vad skulle det där föra med sig? Och det visste ju han naturligtvis, för han skulle ju sedermera få en dopningsbekämpningsprofessur då på KTH.
Och ja, man får vara lite blind om man inte ser hur det här hänger ihop nu alltså. Och Arnes moral är ju inte någon sån här jävla höjdare, det kan man inte påstå alltså. Det är många som känner Arne från förr så att säga, och han visar vad han gick för. Så det, ja, vadå liksom. Det är bara så, en skenhelig jävel helt enkelt. Och det kan man ju tycka är lite anmärkningsvärt att det här är då så här ett virus, eller ett vaccin som är patenterat. Men frågan är vad det egentligen är för någonting hela tiden, och vad man kanske ska tänka på i det här, att hur mycket egentligen av de här virusen som har dykt upp då i form av säsongsinfluenser och fästingburna och allt vad det är. Hur många, är det inte så att om man tittar i den här handboken för ABC-tjänst då, där ja, biologiska vapen och så här, då är ju fästingen och myggor, det är ju en klassiker alltså. En verklig klassiker. Och det är möjligt att någon har så att säga kommit på det, att det här kan ju faktiskt då vara någonting man kan tjäna en hacka på då. Och ja, så att säga. Och då är det bra om man har ett virus när man släpper ut det här då. Eller ett vaccin om man släpper ut det. Det är fint. Och det ska man väl kanske inte helt utesluta att det här har förelegat en hel del typ av bedrägerier innan i de här sammanhangen. Faktiskt. Så illa ska man inte helt bara förkasta att det kan vara. Det kan vara så illa. Sen lär det visa sig i de här sammanhangen. Men som sagt, om man tittar på tidsaxlarna så kan man nog säga att det ligger lite i farans riktning för att någon har försökt tjäna pengar redan tidigare. Så, i Arizona så, ja, är det nya delstater som åker dit för att titta på hur det här går till när man gör en valrevision, och det kan man ju känna då är lite speciellt kanske, och det känner nog en sån som Kent Werne är lite speciellt också, för han har ju skrivit på temat då om hur galen och dum Donald Trump är, och vad ska vi säga, man får säga vad man vill, det är inte mer så, det är helt upp till honom att bete sig som han finner lämpligt. Ja, det blir naturligtvis också en spännande grej den här 14:e, säger de att de ska vara fullt räknade. Det kan man ju tycka. Vad sa vi häromdagen då, att det skulle ju vara sammanfall en rad olika saker. Flaggans dag och arméns bildande, Donald Trumps födelsedag det här då, 14 juni. Sen kan man ju också lägga till då att i den händelse av att alltså, det ska bli en militär intervention i det här, om vi färdigräknar det här, så återigen så är det så att det ska bli någon form av militär intervention i det här, så är det ju återigen så att då är överraskningsmomentet någonting man måste ha med sig för att kunna nå maximal effekt, eller verkan i målet, eller vad man nu vill kalla det för, högsta verkningsgrad sådär, på insatsen, och det kanske man inte ska heller förkasta helt att det möjligen kan vara så. Men det återstår ju att se naturligtvis. Det är inte så många dagar kvar dit då. Faktiskt. Och de här globala företagen, de konspirerar ju för sin egen materiella nytta skull. Annars, ja det är väl så. Eller? Det är inte för något annat. Strategisk planering för enskild vinstmaximering, det är väl vad de gör. Eller? Talar de om då vad alla andra så konkurrenterna ska, i den mån det ens finns några konkurrenter. Och finns det inga konkurrenter, ja då kan de ju bete sig lite hur som helst, och sen gäller det bara att sminka grisen. Har vi hört det förut eller? Är det nytt? Vi har aldrig sagt det, nej. Och ja, vad ska vi säga? Det är varmt och det är garanterat varmare på andra platser naturligtvis. Och ja, vad ska jag säga? Det rinner hela tiden skulle jag säga. Det är så där, men som sagt, så här varmt behöver det inte bli flera gånger. Men det kommer att bli varmare bara därför. Vi kan konstatera att det här med djupa staten och vad det här går ut på. Krig går ju ut på att göra skadan som kräver den största resursåtgången. Alltså, som är i vad ska vi säga, kinetisk militär verksamhet, så tror många då liksom att det går ut på att döda motståndaren. Det gör det inte alls det. Det gäller liksom att skada motståndaren så att det går åt en massa sjukvårdare till exempel. Och knäcka motståndaren resursmässigt, då kommer defaitismen som ett brev på posten, då kommer de ge upp. Alltså, för tar man inte hand om sårade, då kommer de garanterat inte att kriga. Va?
Så det är den vägen man går i tanken när man hanterar den här typen av frågor. Alltså, man eliminerar motstånd och stridsmoral. Viruset är tillverkat i ett labb, det vet man ju nu. Eller viruset då, den här historien då. Och det är ju gjort med den här gensaxen, och frågan blir ju då, men vad håller man på med den här typen av forskning för liksom? Och det är klart att det går väl att krysta fram kanske ett allmänmänskligt skäl som möjligen kan accepteras. Men det är ju svårt om man ser till vad effekterna av de här olika virusinsatserna och de här olika pandemierna och fästingvirus och TB och allt vad det är för någonting. De här, vad har de fört med sig för någonting? Vad var nyttotagarna av det här och vad har det varit för någonting? Och är det ens möjligt att det har blivit så här? Var det verkligen så att man fick sådana här saker tidigare överhuvudtaget? På samma sätt? Eller är det här någonting som man har, så att säga, klippt och klistrat fram? Mån tro. Ja, det är ju uppenbarligen så att man har sen, i alla fall då 60-70-talet kommit på att man kan, så att säga, använda sådana här djur som bärare av smitta. Men man skulle aldrig komma på att göra det i ett enskilt vinstmaximeringssyfte. Ja, men ni hör ju själva hur det här är liksom. Och en grej som är intressant i det här, det är den samhällsekonomiska aspekten, är ju då den skada den fört med sig då, en vårdapparat på knä och de här grejerna. Det gör ju så att några av de här rättsliga kriterierna uppfylls då för att kategorisera det här som ett angrepp då på befolkningarna. Och det kan man ju säga är inte så där jättebra. Och då är det ju liksom en del av det här, det är ju så att säga den mediala rollen då, som har man då medverkat till det här överhuvudtaget, eller har man, i och med att man har fört fram den information man har gjort, har man förbättrat läget för det allmänna, eller har man så att säga sprungit de här företagens intresse då kanske? Och det är ju inte så där jävla lysande då i så fall. Och ja, de har ju då skitit en lök stor som en pumpa helt enkelt. Det är väl lite grann det jag vill säga i det här. Michael Flynn, han släppte en video häromdagen då, och han har Donald Trump som säger då, en ganska kort video, och Donald Trump säger då att alla vet min familj och det stora land och din president har gått igenom fruktansvärd prövning av några mycket oärliga och korrupta människor. De har gjort allt för att förstöra för oss och har därmed skadat vår nation mycket hårt. De vet vad de gör och det är fel. Men de sätter sig långt före vårt stora land. För veckor sedan och igen igår hade modiga republikanska politiker och ledare visdom, styrka och styrka för att göra vad alla vet är rätt. Jag gillar inte människor som använder sin tro för rättfärdigande för det de gör och som vet är fel. Inte heller gillar jag människor som säger jag ber för dig när de vet att det inte är så. Många människor har skadats, så vi kan inte låta det här fortsätta. Och det kan man väl säga är ett anslag till vad som ska komma nu då. Och det är ju någonting som blir mer och mer tydligt nu under sista dygnet här. Att det kokar ihop. Och ja, vad ska vi säga? Det blir bara vad det måste bli. Och vi talar om Bitcoin till exempel, och vi konstaterade igår i Aftonbladet, tror jag det var, att hackare har skapat bensinbrist då och fick de här oljebolagen och de fick då datastopp och så vidare och sådär. Och nu kommer det fram att företaget bakom Colonial Pipeline, som är ett passande namn också, har betalat 75 bitcoin i lösensumma för den ryska hackergruppen Darkside naturligtvis då. Ja, och den ryska hackergruppen Darkside ser ut att finnas i Ryssland, det är alldeles säkert att det ser ut att finnas där. Men hur är med den saken i verkligheten? Det är en annan sak. Det är en helt annan sak. Och det kan ju vara som det är också, det är därför. Och de amerikanska myndigheterna har tagit tillbaka stora delar av lösensumman, rapporterar New York Times då. Justitiedepartementet tycks ha spårat, eller ska ha spårat, kryptovalutan genom digitala plånböcker och sedan beslagtagit pengarna. Myndigheterna ska ha hittat 67,3 bitcoins som när de återtogs värderas till över 19 miljoner kronor. Ja, det är ju sådär kanske med bitcoins anonymitet egentligen. När så att säga de egna leden tittar efter det här, det är ingenting, alltså det är noll.
Det är noll. Ja. Och som sagt, innan man börjar med ett sånt här projekt, då är det faktiskt nödvändigt att man förstår vilka parametrar som kommer att spela avgörande roller och inte. Och då är telekominfrastrukturen och kontrollen över den telekominfrastrukturen, precis som man säger att det är väldigt, väldigt, väldigt illa om Huawei gör det ena eller det andra, men det har ingen betydelse om Ericsson skulle råka göra precis samma sak, eller kanske redan har gjort samma sak under väldigt, väldigt lång tid och utgör någon form av del av den här djupa staten. Eller som Kent Werner säger, jag tror inte alls att Wallenberg ligger bakom allt. Nej, nej, du får tro vad du vill liksom. Det är liksom ingen som tvingar dig att tro. Jag har inte sett några bevis. Nej, men om du blundar så ser du ju inga bevis. Men det är bara att följa spåren hela tiden. Det är samma lirare hela tiden som går igen. Som åker i de här mutgrejerna. Och bolagskopplingarna i de här mutgrejerna, de är vad de är. Det fanns en anledning till att justitiedepartementet tog kontroll över Ericsson 2019 i november. Det var ingen slump. Kära Kent Werner, det måste till och med du klara av att förstå. Det är inte svårt. Det är lätt. Öppna ögonen. Så, sjös iväg nu. Ja, och jaha. Vi har väl experter då som säger att coronaviruset skapades i ett laboratorium i Aftonbladet. Och då kan man väl säga så här att jaha, men vänta nu här, den är ju gensaxad den här skiten. Liksom, vad är syftet bakom den forskningen? Vad är det man vill åstadkomma? Vad är det typ av, vem finansierar den här forskningen egentligen? Vilka intressen ligger bakom det här? Vilka effekter har det här fått? Vilka tjänar på de effekterna? Där måste man börja söka efter de presumtiva intressen som har begått de här handlingarna mot mänskligheten. Och det här är ju inte, liksom, inte skitsvårt för människor som håller på med den här typen av verksamhet till yrket. Och de vet ju precis att så här gör man, och sen är det inte mycket mer med det. Det svåra är liksom här nu att skapa en optik som gör att fler människor i allmänhet förstår att det är så här det går till och det är så här det måste gå till. När man gör det här egentligen. Men nu är det ju som sagt, det är skillnad då annars som eller tidigare. Då har det alltid varit så att man ser fram emot den oberoende utredningen. Ja, och då blir det ju som det blir i vanlig ordning. Då blir det med Estonia, det blir med Fiskögat och Karimova och så vidare. Så här. Det blir liksom ingenting. Eller som moddan skablar bort lite stålar. Jaha. Nej, jag tänker inte gå på något KU-förhör. Nej, men fine liksom. Ja, ja. Det är konspirationsteorier enligt Peter och Kent att det finns patent i saken då från samma vinstmaximeringsintressen när det gäller det här laboratorieskapade eller ja, produkten då, eller vad ska kalla det för. Och så finns det ett vaccin mot den här produkten då, eller som naturligt, om det ens är ett virus eller vad det nu är, och därför är det som är helt meningslöst att hålla på och diskutera det där. Egentligen. Utan man kan inte se till vad det skapade då. Vilka sa vad och vilka gjorde vad och varför. Vad ledde det här till för någonting? Vilka effekter blev det av det? Och vilket ni tjänade på det här egentligen? Ja, och naturligtvis ser man till att sprida ut rätt mycket vidlyftiga teorier om vad det här är för någonting. Det är allt från avfolkningstralala till frimurarnas herravälde universum och ja. Och så det gamla vanliga religionen med judiska församlingen och bla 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 bla. Och ja, som sagt, har inga behäring på någonting egentligen det där. Allt det här som sker kan ske utan den där typen av förvirrande begrepp inblandade. Den där typen av förvirrande begrepp kan, det är nej. Ja, det ena kan finnas utan det andra så att säga, men det andra inte då, så det kan man ju säga i alla fall. Jaha, och vi får väl hoppas att det går till sig helt enkelt för Dr. Fauci, och han blev naturligtvis kopplad i en ny skandal som inte blev ett dugg mycket bättre och naturligtvis också inkluderar den här Nobelprisbelönta gensaxen. Och möjligen var väl Nobelpriset för gensaxandet nu så att säga en symbolisk handling i den meningen att
nu visade man upp att man faktiskt förstår vad det här är för någonting. Rakt av. Och det här ska inte ni komma undan. Och det kanske de som kan förstå att det är så, då kommer kanske få en något förändrad och utvecklad samarbetsförmåga i saken. Skulle man kunna tänka sig också. Men hur som helst, Dr. Fauci har naturligtvis då såna här mänskliga och animaliska hybrider då, som den här Netflix-serien då, nya där, som hade premiär här förleden då, beskriver då, och den då kom i rörelse då på grund av ett sånt här virus då, för säkerhets skull. Och då är återigen så är den här gensaxen och det här DNA då, och den här gain of function tanken då, som skapar det här. Och man kan säga så här, ju mer sånt man blandar in, desto mindre mänsklighet blir det, och desto mer djuriskt blir det. Man kan säga, det skapar inte moraliska genier på det viset i vart fall. Det är nog ganska säkert. Det är någonting som kanske är bra för några intressen, men inte för alla. Kan vi lugnt säga i alla fall. Och vi har en analys. Det sker till priset av ett svårt sargat LO, och vi har sagt det för LO-borgen och Folkets hus vid Norra Bantorget, de är helt beroende av familjen Wallenbergs bistånd. Det lär ska sitta plåtar eller skyltar där inne i de här byggnaderna. Jag har faktiskt inte sett dem själv, men jag vet folk som har, och det är ju lite märkligt kan man tycka. Men det här med Saltsjöbadsavtalen och Saltsjöbadsandan och allt det här som har varit under svensk politisk historia under 1900-talet, det kom igen nu alltså. Det var liksom ingen annan skeppare på skutan då än vad det är nu. Man får vara jävla bottenlös, tror jag, om man inte begriper det här nu. Ja, det är ju dags att riva den här kulissen kanske, och jag vet inte, facken kanske borde ta sig själv i kragen och försöka göra något vettigt istället av det här. Det är ju liksom så. Och jag vet inte exakt vilken roll som de här fackföreningarna ska fylla då liksom. Och de företräder sina enskilda medlemmars intresse, eller sina enskilda medlemmars intresse som grupp betraktat då. Och då blir det naturligtvis, det intresset ställs mot andra intressen. Och redan där kan man ju säga att den här grejen är uppenbart förfelad. Det är ju liksom en klart simplifierad bild av någonting som inte beskriver verkligheten i alla fall, så är det ju. Det är bara så. Det där kan aldrig någonsin ha varit något vettigt. Så, det var mera utrymme i kulissen tidigare, men nu kliver man sig själv på tårna hela tiden helt enkelt. Jaha, och Sveriges största oppositionsparti vill gärna att vi ska skicka in militären då i, ja, vad ska man säga, i kriminella miljöer. Och ja, jag vet inte, det där är ju så dumt som... Faktiskt var ju förr i tiden var det väl så att man på ett tidigt skede i en officersutbildning i vart fall fick lära sig att den dagen man riktar vapen mot den egna befolkningen, då ska man också ha klart för sig att då har man förlorat det här. Alltihopa, då har man förlorat det här. Då kommer det här ta en ände med förskräckelse, det är helt säkert. Och vi hade ju den här händelsen vid Ådalen, och det hade ju mycket med sånt här att göra då, att man måste politisera militären helt enkelt. Och det gjorde man ju med besked sen också naturligtvis. Och det sägs ju det att det är inget försvarsbeslut efter 1925 som inte främst har haft politiska syften då, i någon form av mening där en viss enskild part ska gynnas. Och ja, det är väl kanske så, skulle man kunna säga. Jag har läst det försvarsbeslutet, och det ligger någonstans i hyllan bakom mig dessutom. Sådär, och ja, det är väl svårt att säga exakt att det är så eller inte så, men tonerna finns ju där i alla fall. Så varför gör man som man gör helt enkelt? Jaha, det är 155 gripna i Sverige efter den här internationella insatsen, och de lurades och använde då ett sådär system och
hela den här grejen är naturligtvis så att det förutsätter att man har kontroll på telekominfrastrukturen, annars kommer det här inte fungera överhuvudtaget då. Och det är väl så att det förstår de flesta här, och de flesta kan nu mer också dessutom kontrollera då att ja, de tar det här landet det handlar om, och så skriver de Ericsson efteråt, eller kommer det upp då, så kan man ju ta ABB också för säkerhets skull, så ser man ju att ja, det är telekom och kraft liksom. Och sen vet man. Då har de kontroll alltså. Och det är helt märkligt att ett land som sådant, som säger sig vilja vara självständigt, överlåter det till främmande makt. Eller främmande företagsintressen. Det är ju konstigt. Det säger lite om inflytandegraden i alla fall. Och ja, det är ju en märklig historia att Sverige då hela tiden finns inblandad i de här sammanhangen. Och ja, är det någon som kan hitta på en annan anledning att det kan vara så än att det är just de här företagsintressena och just de formerna som är så starka så att det blir så. Lycka till, kan vi väl säga då. Jaha, och flera nyhetssajter världen över låg nere under gårdagen, och ja, vad ska vi säga? SvD drabbat och New York Times drabbat och så vidare. Och framförallt var väl Redbee drabbat också. Och då kan man väl säga så här att om man ska hålla på med nödsändningar över, så att säga, de västerländska demokratierna, då känns det som att just de här enheterna som är så uppräknade och så, kan kombination med TV-huset på Gärdet och sådana här grejer, då har man nog rätt bra flyt. Mm. Och ja, då får man väl igenom vad man vill ha sagt, antar jag. Men det var ingen hackning. Nej. Och ja, och den här internettjänstleverantören Fastly har ju en namngiven individ där som låter lite svensk, men han verkar komma från Delaware mest då, så riktigt så enkelt var det inte där. Men i alla fall, om man går till då de här bolagen det rör då, så kan man väl säga att det inte är så mycket att prata om egentligen vad det här kan vara. Det är någon som har suttit och valt ut de här bolagen med omsorg alltså, tydligen. Jaha, vad kan det vara för någon historia det här kan handla, vad kan det ha bäring på för någonting? Ja, det får man väl tänka på lite grann, och så får man se om man kommer fram till något. Och det kan man väl tänka. Men som sagt, att det orsakas av en attack eller en hackerattack, det är mindre sannolikt, säger man då som IT-säkerhetsexpert, om man heter Anders Nilsson till TT då. Och det kan vi väl tro på, tycker jag. Och ja, det visar sig att det här filantropiska miljardärsgänget, de betalar egentligen inte så mycket skatt. Det är kanske inte så överraskande för många. Nej, och dessutom visar det sig så mer och mer tydligt att det är ju ett gäng marionetter dessutom. Så någon skatt ska inte betalas i de här sammanhangen. Det tycker inte husse är någon bra idé. Pengarna ska gå till de saker det ska gå till. Den opinionsbildning som ska åstadkommas och så vidare. Inte betala någon jävla skatt för de här helt värdelösa marionetterna egentligen, som bara springer och runt och låtsas som de är rika och har egentligen inflytande. Det verkar ju konstigt faktiskt. Ja, och det här med 7 fall av indiska varianten Delta hittade i Sölvesborg alltså. Ja. De bara hoppade till Sölvesborg från Kina, liksom i Indien. Fantastiskt. Vad som är gemensamt för Sölvesborg och Indien, det är i alla fall Investors inflytande. Det är helt säkert. Så kan man ju se det som. Det. Och vi är tillbaka lite på Kent. Kent, han sa den 5 november 2020 följande: konspirationsteoretikern Donald Trump hävdar nu, då han ser ut att förlora makten, att de håller på att stjäla valet och valet är ett bedrägeri. Han kräver att miljontals röster ogiltigt förklaras så att rösträkningen stoppas. Detta må vara chockerande, men det är helt väntat om man följs hans infekterade Twitterflöde. Trump äter konspirationsteorier till frukost, lunch och middag, och han kommer fortsätta göra det in i kaklet. Ja, de hade också börjat prata om kaklet då, konstigt nog. Det hela krokar också i USAs mörka historia, där svarta
länge berövades sin rösträtt. Tragiskt som svenska medier går på detta och inte säger som det är, säger alltså Kent Werne. Att Trumps påståenden saknar grund och att hans agerande i praktiken är en auktoritär attack mot demokratin och en desperat försök att klamra sig fast vid makten. Konsekvensen blir att hans anhängare ser Biden som en illegitim president och de tar till våld för att bekämpa en inbillad konspiration som stjäl deras land. Jag vet allvarligt talat inte vad man ska säga och jag vet inte hur riktigt Kent Werne förhåller sig till det här då. Den här tekniska bevisningen som finns nu, det kommer jag antingen säga att vi är helt ute och cyklar med det mesta. Eller också kommer det säga något annat. Och då undrar man ju, faktiskt. Kent har nu erkänt lite grann att det kanske ändå kan komma sån här, det här lite covidskt från labb. Sådär. Mm. Men då kommer han säga att det smeter ut genom ventilationsschaktet eller sådär. Och, så kommer försöka komma ut själv den vägen också. Men nu har inte det som är riktigt frågan. Frågan är vad den här forskningen egentligen syftar till för någonting. Ja, vilka som finansierar den, vilken tanke. Hur det där motiveras, det här gain of function. Mm. Det här med att bygga halvdjur och halvmänniskor som Fauci håller på med, det är lite av samma pryl där, kanske. Man kan ju styra vilka sjukdomar, vilken sådär, marknad som ska uppstå, vilken efterfråga på vilka läkemedel. Kan man hålla på sig hur mycket som helst ju. Är det där riktigt rimligt? Det tror jag inte. Jag tror verkligen inte att det här är rimligt. Nej, det gör något egentligen. Har han aldrig tänkt på det där? Möjligen har han inte tänkt på det där. Det är möjligt att det är så. Men som sagt, det vet inte vi någonting om. Och ja, vi kan ju tycka att det tyder på att han faktiskt förstår det här och att han är kanske lite moraliskt tvivlaktig mellan varmen och sådär. Och kanske inte ger ett sådär charmerande intryck hela tiden. Men det må ju vara som det är med den saken. Det är upp till honom. Helt enkelt. Och för att göra det här lite bättre då, så går det åt helvete den 14 juni när Sverige har sin premiärmatch i fotbolls-EM. För nu har nämligen landslaget drabbats av coronafall inför EM. Oj, oj, oj. Men det kanske är så att det är det som krävs alltså. Man måste slå där det märks som mest. Man måste slå mot pensionssystemet. Se till att folk inte får några pensioner. Se till att stänga ner en stund så folk ska hinna tänka efter ordentligt. Typ 10 dygn kanske eller något. Och under den tiden pumpa ut information om vad det här är för någonting och varför. Och ja, vi får väl se om det här hänger ihop. Och det vore ju förödande för det svenska politiska och mediala etablissemanget att visa sig vara så här. Det kan man ju säga rätt så lugnt. Och det liknar ju ingenting som har varit, eller vi har inte varit i närheten av något sånt där i modern tid, eller den moderna människan överhuvudtaget någonsin på hela planeten. Det kommer stora saker. Och vi ser upptakten, de som ja, bemödar sig att tänka efter lite och titta efter, ja, då ser man ju det här. Och det är inte så svårt att räkna ut varför en sak förhåller sig till en annan, som i sin tur förhåller sig till en tredje, som förhåller sig till den första, och så vidare. Det går ganska bra med tiden och det har ni blivit otroligt duktiga på. Jaha, och vi har höjt beredskapsläge i Pearl Harbor och där i hamnen ligger ett monument över ett gammalt dreadnought-slagskepp som heter Arizona. Och samtidigt som det här sker då så stänger man då ner de här olika mediala kanalerna eller utloppen outlets då. Som sprider en enorm vidd på spridningen måste man säga. Och ja, kanske genrepa lite. Vem vet vad det här mynnar ut i. Men mynna ut, det kommer det att göra. Var så säkra. Och det kommer inte bli till den djupa statens fromma. Det är alldeles, alldeles säkert. Antalet vägar det här kan ta är ju fortfarande då inte bara en. Va? Det kan man hamna på ett ställe på slutet helt säkert. Men så finns ju en viss variation. Till exempel så är det ju att föredra då till exempel att det inte behöver bli så att säga en militär öppen intervention i den delen när det gäller till exempel den amerikanska inrikespolitiken. Det vore väl smakfullt då. Men å andra sidan kan man säga så här att Charles Flynn blir då chef för
Stilla havsdelen där det i, ja, det var väl kanske ingenting som tyder på att det, ja, att militären inte ska med i det här på det sättet. Det får man nog se. Och samtidigt kan man ju säga så här då, chansen eller möjligheten att Biden-administrationen, om den inte var försedd med stackel, skulle utse honom till någonting annat än, ja, det blir inte åt det håll i karriären som det här, den här utnämningen visar, det kan man säga. Det är helt säkert. Ja, det är mycket sånt. Och vi har då den här Arctic Challenge då, som lyfter för femte gången. Det är ju som det är bra att ha med. Det är en seriefigur som heter så. Så hade han en kompis som heter Is No Good. Ja, Is No Good alltså. Och bra att ha med. Ja, tecken i skyn, det är signaler alltså, och det är på nätet. Det här är parallellt. Och ja, vi ser det här med Pearl Harbor. Vi vet vilken roll som Arizona spelar i det här valet. Vi vet vilken roll Arizona spelade under första och andra världskriget i det här. Vilken symboleffekt hon hade. Var inte det speciellt, så säg. Ja, och stämningen i TV-huset och Kaknästornet, den är väl kanske lite som den är då, kan man tänka sig. Och ja, det här har pågått i över ett år, förberedelserna, och det är som sagt, som vi har pratat om 100 gånger minst, det måste vara mycket mer. Det här var ingenting som Donald Trump kom på dagen innan eller dagen efter det han tillträdde som president. Det var inte så, utan det här var planerat jättelänge och jättenoga. Och det var en strategisk konsekvensanalys värd namnet, helt enkelt. Det här är noga och ingenting annat. Det här är, ja, det kommer en massa olika sådana här gubbar då, sådana här Fauci finansierade Peter Daszak, ja, han skryter om att kinesiska, ja, kollegor som skapar mördarvirusar och sådär, eller mördar coronavirusar och så vidare. Så där. Det här är ju naturligtvis, återigen här, det handlar om den här gain of function prylen alltså, och vad den är för någonting, och den är nog fullständigt onaturligt alltså, bara det måste man tänka på först alltså. Vi frångår naturen här då, ja, och sen ska det bli något bättre då. Ja. Man skulle kunna säga alltså, att man korrigerar sådana sjukdomar som normalt sett inte kan lösas då, så där, som är, ja, födselmässiga defekter och sånt där. Det må väl vara en sak då att hålla på med det där då, och så rätta till det där. Det kan man ju säga. Men det här, med avseende på intresset bakom. Och man kan säga så här, att inte det här taxerar till ett enormt brott mot mänskligheten, det är helt uteslutet. Det gör det. Det gör det. Och det kommer att bli konsekvenser av det här. Och det här har pågått länge. Arne chansar inte när han sa sådär. Arne är fan 90 år gammal alltså. Ja. Visserligen, ont gud för gåsning inte så lätt, men ja, och det, som sagt, han visste att gensaxen hade varit, han hade varit orolig för den i åtminstone 20 år sedan. Och då kan man ju säga så här, att det var nog ingen läge att snacka om det från början, om man säger. Så. Jaha, och EQT, de har en jävla glädjeyra nu alltså, därför att de har det här Anticimex-företaget då, och det har rusat nästan 2000% i värde. Och om vi tar det där då, det är investorkontrollerat det här alltså, kan man ju tänka sig så här då kanske, att fan, förresten, det här med sånt där ohyror och såna där grejer, skulle man, är det glasmästa barläge där kanske, va? Men det går väl att öka efterfrågan på sånt. En efterfrågeskapande åtgärd sitter ju aldrig fel för produkten. Man kan ju säga, man kommer på hur man tillverkar någonting, så det gäller bara att hitta på ett sätt att det ska bli efterfrågat. Så, man kan ju gå lite bakvägen i det där, för ekonomin går ju dit efterfrågan går, så är det också. Ja, kära ni, en girig typ som får tag i en gen
I sax är det bättre att vara. För om en girig typ får tag i en gen i sax är det bättre att vara sten än att ha hamnat i påse. Det är lite ordlekar så där som ni kan fundera lite på. Och det är gensaxen som vanligt här då. Och sen är det då sten, sax och påse i leken också. Så det kan ju vara bra grej att tänka på. Och det finns en film på Netflix om det här när man håller på och grejer och intressena som har hållit på bakom den här typen av forskning. Ja, det är med Auschwitz och allt det här, det är naturligtvis samma gamla jävla vanliga intressen. Alltså det, ja, det är som inget, det här är inte så svårt, alltså det här går jättebra. Kamala Harris, vicepresident, vi kan väl säga då att vi tyckte ju från början att hon var ju liksom rätt så, ja, jag vet inte. Ja, i alla fall inte helt hopplös, men det gick sedermera över skulle man kunna säga efterhand som så att säga, utvecklingen gick framåt. Och ja, hur hon egentligen blev vicepresident, hon var ju liksom inte aktuell för att bli, hon var ju liksom inte på banan om vi säger så i den här urvalsprocessen, lite försiktigt sagt. Men det är ju inte det enda, det där är ju någon form av hype då, men den där hypen på runt Kamala Harris, den är ju också då, om vi säger så istället, att den är så överdriven så jag tror nästan de flesta redan nu tycker att vad fan är detta för skit alltså. Ja, och det framträdde hon gjorde igår, om det var på NBC eller vad det var, så det där går inte hem i stugorna. Det där går inte hem i stugorna. Och återigen, det handlar om optiken, det handlar om att kratta manegen. Det gäller att få till den opinion som medger att man gör nästa drag. Och då kan man ju säga så här, när man sänker Kamala Harris så här i det här läget. Ja, att Joe Biden sitter pyngligt till, det tror jag var uppenbart för alla då, eftersom han har då finansiering från Kina. Och så måste ju då Kina och USA måste ju så att säga hålla den militära konflikten i ljuset av verkligheten. Eller verkligheten då. Och det här måste man ju göra för att det är alldeles för svårt att hålla på med det här med att det finns en global djupsak, det globalistiska intressen, det globala företag som ligger bakom det här. Och hur många sådana globala företag egentligen finns det i de här sammanhangen? Ja, det är ju vad det är liksom. De är allihopa kraftberoende och beroende av telekominfrastruktur och så vidare. Så där, så there can be only one då liksom. Och vi får väl hoppas att det här går utan allt för mycket mankemang då. I Stockholm har de satt upp lite nya skyltar. I denna byggnad verkade C-byrån, Försvarsmakten hedrar 1940-42. Alltså hedrar de kvinnor och män vid underrättelsetjänsten som här i det tysta gjorde stora insatser för Sverige. Det var lite komiskt att den kommer upp just nu i tiden då. Och C-byrån då. Och det roliga är att nu kan man läsa faktiskt och lägga ihop det här på Wikipedia bara. Redan där ser man att nu är det någonting som har ändrats ordentligt, radikalt faktiskt. Det bara, eller som bara för något år sedan. Alltså, så, där. Så nu är det helt annat. Och det var ju stacklat för, ja nu är det ju 2 år sedan i och för sig, men snart. Men ja, vi får väl se det för vad det är nu och det kommer att rulla dit det ska. Så är det bara. Och man ska minnas det här, och C-byrån var en hemlig underrättelsetjänstorganisation. All underrättelsetjänstverksamhet är naturligtvis med fördel hemlig. Och det här, så tillkomsten av säkerhetspolisen, det var ju liksom någonting som skedde bakom ryggen då på ja, Tage Erlander och det här gänget och överhuvudtaget Per Albin Hansson och sånt. Så det var Tage Erlander som gjorde det bakom ryggen på Per Albin egentligen då. Så där, det här var en liksom rätt komisk historia då, när då en bulgarisk ambassadör ringer upp överpolismästaren i Stockholm och säger till henne, herr Notin, det vore väldigt om du kunde komma och hämta er avlyssningsutrustning. Ja, och Notin, han kände ju inte till någon jävla avlyssning av ambassader. Va? Det var ju liksom inte, det var inte så, man fick inte hålla på så då. Och det var möjligt att man tyckte då liksom att det hade militären kanske gjort det. Ja, men det ville jag inte veta av det. Men så, man var ju påstridig i Bulgarien där, så det blev ju så att de fick åka till Hitler. Det var mycket svensk utrustning då. Så, där. Så det var inte mycket att be för den delen. Men, och det finns alltså i den här Torsten, det är de här Torsten Notins memoarer. Men då ska man ha klart för sig att Torsten Notin, han finns ja, i ett palats
ja, ritat av Tessin satt som en påve här Torsten Nottin. Wallenbergs umgicks han med och vår kung ringde till Torsten när kronan blev tung. Då. Så att det vad Nottin skriver i sina memoarer, det kan man väl säga så här, var nog inte främst ägnad åt att tala om alltså, hur verkligheten såg ut. Det var nog mer ägnat att alltså, inte framhålla sig själv i en allt för negativ dager, kanske man skulle kunna misstänka i vart fall. Och ja, det var ju den delen. Och så fanns den militära delen då i det här. Och den har ju funnits länge naturligtvis, men den officiella versionen i alla fall då, att C-byrån var verksam då mellan 39 och 46, men kallades G-byrån, gränsbyrån, fram till 42 på grund av sitt arbete vid och över Sveriges gränser. Organisationen började dock därefter kallas C-byrån efter begynnelsebokstaven i chefen Carl Petersens förnamn. C-byrån sattes upp 39 efter ett par månader efter krigsutbrottet, efter en gemensam aktion och dåvarande ÖB Olof Törnell, och det var ju han som då i fläskmargarin och folkkonjak då blev omskriven för det här med skjuta på olika flygplan på olika sätt och såna grejer. Ja. Av Carl Gerhard också så naturligtvis. Ja. Och avdelningschefen Carlos Adlercreutz då. Carl Petersen och hans andre man Helmut Ternberg, ska ni komma ihåg då, i den Helmut Ternberg alltså, delade upp ansvaret för informationsinhämtningen landsvis mellan sig. Petersen inhämtade upplysningar hos de allierade, medan Ternberg ägnade sig åt Finland och Tyskland. Och det är Ternberg som är lite intressant i de här sammanhangen alltså. Det är lätt att se där att det är lite tokigt där. Ungern och Schweiz också då. Ternbergs främsta informationskälla enligt honom själv alltså, det var chefen för tyska Abwehr alltså, Wilhelm Canaris. Canaris var han var ju en försiggången kille liksom. Så det var lite halvsurigt där på 20-talet med pengarna och vad man fick göra rustningsmässigt. Men han byggde ju ubåtsbunkrar där. Han började med det liksom mellan 25 och 27. Då började med den här småföretagen. Så det var ju liksom planlagt redan för vad det här skulle bli för någonting. Om man säger som så, det hade man redan klart för sig för länge sedan. C-byrån var en organisation som hösten 44 på svensk sida ansvarade för operation Stella Polaris. Det här när 800 personer samt mängder av finsk signalspaningsmateriel från fortsättningskriget i hemlighet fraktades till Finland, till Sverige då, förvarades på ett anrikt gods då sådär. Ja, men det är redan lekstugan där alltså. Så, men T.D. Palm och Reinhard Gehlen som sagt, de är bekanta i alla fall. Ja, de fortsatte sitt samarbete då. Men i alla fall, ja, C-byråns informationsutbyte med tyska Abwehr ansågs efter kriget vara en belastning för försvaret då. Så 46 avskedades Pedersen och religionshistorien T.D. Palm, när jag pratat om många gånger, det han och Gehlen alltså, som håller på som fan alltså. Ja, och det finns här böcker om, de står där uppe, det vet jag. Ja, och om inte Conny har den förresten. Det har han kanske han fått låna den. Ja, Peter Palm hade arbetat på C-byrån som 43 då han fick överta chefskapet. Samtidigt ändrade organisationen namn till T-kontoret. Återigen taget efter chefens namn drar man till med sådär. Så försvaret kunde officiellt säga att den misskrediterade C-byrån inte längre fanns. Ja, men alla hör ju, det låter som man försöker dölja något liksom här. Ja, kanske. Men T.D. Palm och Gehlen fortsatte samarbete. C-byrån upphörde alltså formellt 46, samtidigt som förhandlingarna om Wallenbergsfären pågick i Washington genom beslut av försvarsminister Allan Voigt och också omskriven av Carl Gerhard, och Carl Petersen avskedades. Verksamheten fortsatte ändå att bedrivas under en annan benämning, T-kontoret, och fortsatte alltså med Ternberg i ledande befattningar. Nu bland annat under tecknamnet George Bross. Eller Georg Bross kanske. Bross. Ja, han hade nämligen inte en hållhake på någon alls, och han kände såklart ingen alls heller då, va? Alltså nu behöver man inte, nu kan räcka med Wikipedia, ta första enklaste artiklarna, titta och lägga ihop dem, se att nej, men det kan inte stämma. Det stämmer inte, och så är det bara att googla vidare och så står nu, och det är ju en grej i den här folkbildningen som har hänt nu alltså. De här som har suttit och administrerat Wikipedia har fått förändrade arbetsuppgifter skulle man kunna säga. Minst sagt. Och det ska inte vi låta bli att dra nytta av nu i vår, eller ja, i vårt värv i det här folkbildningsprojektet. Nu är det bara att stå på, och nu går det mycket, mycket lättare i den delen. Sen ska det naturligtvis se ut som att det är supersvårt och supercensur, men ja, det är i alla fall bättre. Det här händer om betalsystemet kraschar, och så klarar du ett haveri, skriver man då
i SVT. Och det här börjar ju bli lite pinsamt, och som sagt, det var tillsagt för länge sedan, och det här kunde de absolut inte föreställa sig skulle kunna hända överhuvudtaget. Whatsoever. Ja, precis. Och MSB har ju inte haft som uppgift att faktiskt hålla reda på olika risker och göra kalkyler på olika utfall i det här. Olika riskvärdesbedömningar. Det är ju inte alls det de har att göra. En advokat, han blir mycket upprörd nu och tycker den här urskillningslösa avlyssningen på svensk mark är jävla tråkig, och det här med att andra underrättelsetjänster istället gör det för svenskar då. Det, ja, vad ska han göra? Ska han stämma sig eller? Nej, det går inte så bra kanske. Och ja, det är ju lite tokigt. Och vad kan det bero på att de spionerar så brett i Sverige? Hur kan det komma sig? Hur kan det komma sig? Mm. Kan det ha med Stockholms byråkrati att göra? Utbredd korruption, att fisken ruttnar från huvudet, att institutionella delar av samhället är uppbyggda på korruption. Kan det ha med det att göra? Man kan vända på det och säga så här. Skulle det ens kunna vara på något annat vis? Nej. Men och ser vi den fina lilla baletten i horhuset, ser vi dem prata om det här ofta? Nej, det gör vi inte. Varför gör vi inte det? Hur kommer det sig? Varför vill de inte ta upp det här? Varför? Ja, men det är ju som det är. Naturligtvis, ja. Svenska skidlandslagets längdchef alltså. Jaha, han slutar. Han kanske inte tycker om de här saxningarna i spåren helt enkelt. Det ska inte heller utslutas. Det är väl inte bara florvallan kan vi tänka sig. Men då fick ju andra sidan fortsätta ha florvallar och skidskyttarna som inte fick ha det. Av miljöhänsyn. Är inte det konstigt? Ja, men det syns ju inte i alla fall. Det är omöjligt. Jaha, och Joe Biden, han bjuder in Ukrainas president Zelensky då till Vita huset efter han har träffat Vladimir Putin. Man får säga så här. Zelensky var inte överförtjust helt enkelt, och han skyller då allting på det här. Och det blir lite som det blir nu i den delen med Ukraina, som jag sagt att det ska bli. Och därifrån kan vi nog tänka oss att det kommer rulla mycket snabbare. Och det ser ut att kunna rulla in från fler håll i princip samtidigt där nu. Det kan man, eller här, så är det ju också. Och ja, Göran Persson och Carl Bildt, de är alltid bra i de här sammanhangen, så är det ju. Och som sagt, flera stycken nya delstater är i Arizona, eller varit i Arizona sista dygnet för att kolla på den här valrevisionen, hur den går till rent faktiskt och praktiskt. Och det finns en anledning till det. Det här är som jag säger, det här skulle växa organiskt nerifrån och upp för att ge ett stöd som inte går att vältas runt med, ja, vad ska man säga, tramsig advokatyr då för att bevara systemet. Så det ska bli rätt nu, och det kommer att bli rätt. Helt säkert. När det gäller Nigeria så vart Donald Trump glad och tyckte det var fint att slänga ut då Twitter. Och vi sa från början att det måste nog bli Twitter i det här sammanhanget. Det är ju en mycket praktisk kanal om man vill hålla fördumningen i så motto. Hålla hög energi inåt så att säga, men se till att det kan vara förvirrande. Det finns för få tecken helt enkelt. Och folk orkar inte läsa, och ju mer Twitter det blir desto mindre orkar de läsa. De orkar inte sakta in. Vi kan konstatera att Ericsson finns i Nigeria, och det gör ABB också. Och Donald Trump tycker han borde sparkat ut. Han ångrar att inte sparka ut USA själv. Det kan man ju kanske säga, men i verkligheten är det väl så här. Det var liksom inget opinionsbildningsmässigt kanonläge just då för den saken. Det är väl så. Ja. Vi hoppas och tror att det här med våra fackföreningar går i lås. Att de så att säga, ja, gör någonting vettigt istället för det de har gjort under väldigt lång tid. Sådär. Och Northvolt
bekräftade EIs uppgifter. De tar in 23 miljarder spänn och det är redan övertecknat då, om man säger, på den här nya emissionen. Och det är ju lite sådär speciellt. Då kan man ju tänka sig så här också, om det är AP-fonderna som går in och finansierar den här delen, så då får man nog anse att det ligger i farans riktning att det kommer att påverka AP-fonderna här vad det lider. Mm. Så kommer det bli. Och ingenting är ju så bra för medvetenheten som att man tvingas tänka efter. Och det är ju kanske någonting man ska ha i åtanke i de här tiderna. Den här senaste räden mot de här 155 svenskarna, eller 800 totalt globalt då, det var så att det var enligt FBI en svensk man som var centralfigur när de här telefonerna spreds. Och jag vet inte vad det var, verkligen förvånande. Och jag tror att telekominfrastrukturkontroll är någonting som, ja, som inte tillräckligt många pratar om fortfarande av någon anledning. Och det kanske tar emot om man håller på Illuminatisar och såna här grejer. Jaha, men här har vi ingen institutionaliserad korruption. Det var bästiskt. Ja, åtal väckt efter misstankar om jättemutor. Tänka sig. Fantastiskt. Åtal har väckts i vad som tros kunna bli en av Sveriges största muträttegångar någonsin. Varför? Är det någon som är förvånad? Egentligen, nej då. Det tror jag faktiskt inte. En för detta högchef på det svenska företaget Bombardier Transportation misstänks ha medverkat till utbetalningar med ut på 800 miljoner kronor i samband med affärsverksamhet i Azerbaijan. Vänta här nu, Azerbaijan och Uzbekistan och de här, alltså, och telesystem och... vänta, eller nej? Nej, vi struntar i det. Ja. Jaha, och är det någon risk att det där har med någonting att göra? Nu väntar ni, det här Bombardier, har det någonting med någonting att göra? Ja, men det kan ha någonting med ABB att göra till exempel. Jaha. Och sen är det ju en massa tåg i Sverige också, men där har de inte mutat sådana här. Skulle aldrig komma på det. Aldrig, så. Och med det, mina vänner, så tror jag vi ger oss i värmen här innan jag flyter iväg här och simmar ut härifrån. Och det är som sagt, det är händelserikt. Det är fantastiskt händelserikt. Och vi... ja, exemplen är ju vad de är nu. Det finns liksom inte... Sen kan Kent Werner säga vad han vill, alltså, helt enkelt. Det hjälper inte någonting längre. Det är helt kört. Och ja. Och nu bjöd jag in Kent Werner här att jag lovar att jag ska prata artigt med honom och så. Men ja, de har väl på något vis förstått att de inte kanske... ja. De, ja, vad ska man säga? De vill ju gärna spela upp inspelningar och såna här grejer. Och det blir ju lite knöligt. Så. Det finns fler versioner och så vidare. Där. Och det är kanske inte så roligt. Det är ju en sån grej som... när Kent Werner har pratat om mig på en föreläsning. Jag kan säga så här, om jag pratar om Kent Werner på en föreläsning så blir det ett visst gör. Och visst, det kommer höras, eller ses av en massa människor också, det gör det ju sådär. Men det är inte som när han har en föreläsning i anslutning till riksdagen där och ja, den sänds på TV2. Det är inte samma, det är olika. Och dessutom när han står och skarvar och säger att jag påstår någonting som jag uppenbarligen inte alls påstår, som han vänder om då i en text som jag har skrivit då. Så där, så det står, alla kan läsa att det står som jag säger, fast han säger det tvärtom ändå. Ja, med det så ett stort tack i värmen och jag hoppas ni får en fantastisk onsdagkväll alltså. Tack för ert engagemang, tack för bidrag hos Swish och Patreon, tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Och vi kan vara helt säkra att mer spännande tid än de närmsta, ska vi säga, 2-3 veckorna. Det lär vi nog inte få se. Det kommer att bli otroligt. Det kommer att bli otroligt och det kommer att gå så bra. Och jag är jätteglad att se när ni är inne. Och det är väldigt tacksamt alltså. Och det, jag vet att det ger ju råg i ryggen när ni själva märker att ni kan hyvla av Kent Werner liksom. Såga snyggt liksom. Det är skarpa snitt i hans retorik. Alltså det är bara... ja, men det är klockrent, ni ser det, så är det. Och det är inte farligare att ta någon liksom sketen politiker på
riksnivå eller whatever. Det är samma. Samma ludna, eller så här, ludermässiga moraliska resning på alla håll. Med det, kära vänner, en trevlig onsdag på er.